Världen behöver mera råvaror och mera energi för att fortsätta växa. Då gruvorna på jorden sinar, vänder vi på Fountainhead blickarna mot rymden. Fountainhead kommer som första företag på jorden att inleda gruvdrift på en himlakropp. Så låter det alltså i företaget Fountainheads reklamkampanj. Men hur är det med gruvdrift i rymden? Vilka risker medför dessa projekt? Jag kan bara säga att all oro är ogrundad. Fountainheads experter är världens bästa. Och de kommer att se till att vi lyckas. Ner till källan. På Fountainhead tror vi inte på misslyckande. Vi försöker tills vi lyckas. Titus Bergfolk, astrofysiker på Fountainhead. Du har tidigare riktat stark kritik mot försök att styra om asteroiders banor. Ja, men det var innan jag blev anställd här på Fountainhead. Nu är jag fullt övertygad om att det inte finns några risker. På Fountainhead ser vi möjligheter, inte risker. Ja. Trots att de flesta på företaget Fountainhead inte verkar oroa sig, finns det flera som tar hotet på allvar. Ja, jag har jobbat här på firman i över 15 år och jag kan säga det att börja Fountainhead styra asteroider får vi förbereda oss på vår undergång. Ja, ifall det värsta händer så är jag förberedd.